Jag tänkte visa hur X-Brush, den förlängningsbara nagellackspenseln, fungerar. När man har en flaska med nagellack som är halvfull så kan det vara svårt att nå lacket när man skruvar upp själva locket med penseln. Detta beror på att gängorna är cirka 1 cm och locket lägger sig på gängorna och penseln når inte lacket. Det här har jag löst med min uppfinning X-Brush, som helt enkelt är förlängningsbar. Man skruvar, precis som ett läppstift, doppar och når botten utan problem och målar sina naglar. Skruvar in den och ersätter det befintliga locket. Skruva gärna ner själva penseln så att den når lacket så slipper den torka. Vill du inte byta ut ditt befintliga lock så kan du bara rengöra den med lackborttagning eller aceton. Säljs i en tvåpack med 2 storlekar. Bara den korta passar till flaskor som är 2, 2,5 och 3 cm. Och den långa till flaskor som är 3, 3,5 och 4 cm. Så enkelt fungerar X-Brush.